uppe. Nu kommer det sig att det alltid är mitt spö. Nu. Nu, oj, jävlar. Den gillar vi. Det är snyggt. Jag såg när jag hade en handduk här, kan du ramla i lite för effektens skull sen då? Det var en såhandduk. Så? Ja, jag kom hit, barn, 26 år. Nej, ditt spö också. Ja, nu har du. Här också. Nu är bra grabbar, det här var perfekt. Ja. Oj, jävlar, den rör sig ju inte. Men vad fan sitter du fast? Ja, fy fan, det där är ju lika fel. Oj, oj, oj! Ja, feta då. Du! Här var fint.